Hej och välkommen till en ny video. Jag ska göra en så här recension på min kajakländer. För att jag köpte ju den då. Här är den. Och jag tänker så visa lite produkterna man fick. Säga lite vad jag tycker om själva kalendern och om jag tycker den var värd att köpa. Nu gör jag den då efter kalendern har släppt, så att ni kan ju inte köpa den nu ändå. Men jag tänker till nästa år eller så. Och alla produkter finns ju att köpa på deras hemsida. Så ni kan ju köpa dem liksom för sig och så. Här är då allting man fick. Och jag kommer inte kunna använda, just det, jag ska göra också en så här full face off kaja tänker jag. Så jag ska använda så mycket jag kan av detta. Och sen har jag lite grejer själv också. Men det jag inte kommer kunna använda är dessa. Det är deras Skin Boost Sheet Masks. Och jag använde dessa en gång. Man fick 5 stycken. Och detta tyckte jag var väldigt nice. Alltså jag överlag så är väldigt nöjd med liksom allt man fick i kalendern. Och jag tycker liksom ansiktsmask och sånt, alltså jag älskar AD, så att jag tycker det är väldigt lyxigt. Så man fick då 5 stycken av dessa. Riktigt bra. De återfuktade väldigt nice. Och jag gillade själva, alltså på sheetmask, det är ju sådana som är formade liksom, som är ett ansikte typ som man lägger på. Och de här var väldigt nice formade, alltså de verkligen satt fint i ansiktet, och de var liksom inte så här jättestora så de kom med hela håret och allting, utan de var perfekta. Så de gillar jag jättemycket. Jag tänker att jag tar hudvården och sånt lite först innan jag börjar sminka mig lite snabbt. Man fick overnight serum peeling pads. Superbra båda två. Dessa vet jag inte riktigt faktiskt vad jag tycker om än. Det är så här AHA och LHA syra i dessa. Så ska man ta det så här någon gång i veckan typ. Men jag vet inte, jag har inte märkt något jättestort resultat av dessa, så att jag får återkomma om dem. Men jag tyckte det var en rolig lucka, för att jag har velat testa såna här peeling pads väldigt mycket. Så det var kul. Och sen deras overnight eye serum. Älskar detta. Jag tycker att man verkligen såg skillnad på ringarna under ögonen, och jag tycker att de verkligen fadade ut. Så det här använder jag varje kväll. Tycker om det jättemycket. Man fick även deras heat protector. Tyckte också det var väldigt bra, för det är någonting liksom de flesta använder som liksom gillar skönhet och så. Så det tänker jag att det var en bra lucka. Och jag använde det väldigt mycket, det luktar jättegott. Ja, det är bra. Body glow. Det här kan man faktiskt använda innan man sminkar sig. Om man tar sig lite grann typ med sin hudkräm eller så blir det jätteglowigt och nice. Men jag kommer inte använda den idag. Jag hade ju färgen medium på min kalender, så att jag har den här i ganska mörk färg. Men jag tycker den är fin. Jag hade den på nyårsafton, så här på bröstet och lite på benen, så den var väldigt fin. Jag var faktiskt inte jätteglad över den dock, för att jag använder inte sånt så mycket. Men jag typ gillar den nu. Jag får väl bara börja använda det mer. Sen har ni kanske sett på TikTok den här. Deras scalp serum. Och det här var jag faktiskt inte jätteglad över. Det är väl nice, men såhär scalp serum, det är kanske inte jätteroligt. Plus att jag fick ju sån med massa gult kladd på den här pipetten. Så att jag mejlade dem, då fick jag typ en rabattkod eller något. Så det var väl bra, men det här är ingenting jag hade köpt liksom själv. Jag har dock börjat få väldigt torr hårbotten, så att den här hjälpte faktiskt lite grann mot det. Så det var bra. Men kanske lite tråkigt. Nu är det väl mest... den här är inte smink. En till ansiktsmask. Men jag tycker bara det är kul. Alltså jag älskar ju sånt. Och då fick man även... det här var en väldigt bra lucka tycker jag. Alltså man fick den här borsten och den här ansiktsmasken. Nu kollade jag, och den luckan kostade typ 550 spänn. Så det tyckte jag var väldigt värt. Och jag älskar den här. Det är så här glow mask. För jag tror det är för alla hudtyper. Så det är ju bra. Och en sån här borste har jag verkligen behövt till så här ansiktsmask och sånt. Så det var en väldigt bra lucka. Jag tror man fick det typ den 23 eller någonting. Sen, det sista grejen som... nej, det är två grejer till. Först eye patches. Riktigt nöjd med den här luckan. Alltså, det är väldigt klart att de tog med i kalendern. Bye bye sleepy eye heter den. Nej, eye patches. Och också for all skin types. Så det är väldigt nice. Jag har använt dessa några gånger och jag gillar dem jättemycket. Jag älskar iPad. Så det
var en bra lucka. Och sen i lucka 24 fick man ju den här parfymen. Och om den finns att köpa, så köp den. Jag älskar den här. Jag tycker den är så fin. Eller vad heter det? Så den luktar så himla gott. Så att rekommenderar verkligen den här parfymen. Plus att den har så fin så här förpackning och färg. De har så verkligen inte mitt rum. Så den är jag väldigt nöjd med också. Så, då ska jag packa i ordning lite här, så att inte det är en massa grejer i vägen. Jag har ingenting från Kaja som är liksom alltså, så här bas. Eller har ju concealer. Och sen har jag den här Glowa. Jag har redan tagit den här och en primer. Och då såg jag Kajas primer. Och den. Som liksom lite så här preppy när jag började sminka mig. Men de fick man inte i kalendern då. Men det är liksom med i den här videon för att jag gör full face of Kaja. Sen har jag deras concealer. BB-sticket med. Men jag tänker att jag faktiskt får fuska lite. Och bara ta... Jag tar den här Halo Glow. För att jag gillar den här väldigt mycket. För jag vill ha någonting på ansiktet som liksom är bas. Och min hud är ju katastrof med nu. Så att känna att det behövs. I vår så tvättade jag alla mina sminkpåsar och min beautyblender och allting. Men den var ju typ blå. Jag vet inte vad som hände. Den ska vara rosa. Men ja, något jag typ saknar i kalendern, alltså som vissa kan jag tycka är lite tråkigt, men jag hade typ velat ha någon necessär. Alltså de har kunnat göra något så här, någon lucka typ med en fin necessär som har varit så limited edition typ för kalendern. Eller fler så här lite mer speciella grejer för kalendern hade jag tyckt var kul, men jag vet att jag typ folk har klagat på det lite på de förra kalendrarna, så jag vet inte. Men det hade jag tyckt var nice. Så, då är det klart. Man har inte fått någon riktigt bas i kalendern, eftersom att det är svårt att skicka med så här concealers och sånt som är anpassat för folks hudtoner. Men den här fick man i kalendern. Det är Bronzed Beach Liquid Highlighter. Och den har jag sedan innan. Också ju. Som jag antingen brukar ha innan smink eller typ lite så här över min foundation eller vad jag nu använder. Och jag gillar att den här är lite mörkare färg, för då kan jag ha den liksom som så här bronzing drops lite. Men grejen är, nu har pumpen typ lagat sig lite. Men innan så kunde jag pumpa hur många gånger som helst och jag fick inte ut någon produkt. Så det var ju ganska negativt då, eftersom att jag inte kunde använda den. För den går inte att skruva upp heller, så att jag kunde liksom inte få ut något. Nu tar jag i alla fall concealer. Den här från Kaja. Man fick inte den här i kalendern, men jag har den själv. Det är It's Iconic Concealer i färgen 2W. Nej, nu glömde jag ju. Jag skulle ta dessa sticksen som man fick i kalendern med. Det är Blurring Stick och Dewy Stick. Så en är i matt förpackning och en är i en glow förpackning. Dessa fick man ju då i kalendern. Jag tycker att det var väldigt bra. Alltså man fick dem i två olika då. Så den Blurring Stick heter The Prime Stick eller någonting. Och den här brukar jag ta lite runt näsan typ, där jag har lite porer och sånt, så att det ska slätas ut lite. För den här blir då matt när man lägger på den. Och sen den här är Glow Stick. Jag kan ta den lite nu. Jag brukar ta den på en borste. Och så duttar jag den typ där jag vill ha lite glowy, alltså typ överallt. Jag gillar den här väldigt mycket. Men jag tycker inte om att lägga den liksom uppe på sminket direkt. Alltså innan, efter jag tagit puderprodukt och sånt. För jag tycker att det kan bli lite kladdigt då. Nu ska vi börja med det roliga då, och det är ju att bli lite brun. För nu är man ju rätt blek och ful liksom. Och då fick jag, eller jag fick den här julklapp inte i kalendern. Kaja Dewy, nej BB Stick heter det. Så då kör jag bara den så, tjup, tjup, i liksom hela pannan. Så jag brukar jag aldrig göra, men nu gjorde vi det. Den här har jag i 50B. 50W. Och så tar jag den med en borste bara. Så, då har vi lite brunhet i ansiktet.
Vilket verkligen behövdes. Idag är det förresten 2 januari. Nytt år, nya möjligheter. Så att jag ska ju fortsätta med YouTube detta året också, tyvärr. Stackars er. Så nu får jag skriva vad ni vill ha för videos och sånt. Jag är väldigt taggad på, jag ska ju till både Grankan och Maggan i sommar. Så att jag är liksom utomlands 2 veckor och då kommer jag ju då försöka vlogga såklart. Så jag hoppas ni är taggade på. Nu är det dags för att öppna den här, känner jag. Jo, vilken dålig öppning det blev. Så det är jag säker på. Och sen ska jag försöka vlogga resten av året med. När jag liksom kan och så. Jag brukar egentligen ta, vad heter det, sån liquid blush. Men jag har inget problem kaja, så att det får man ju hoppa över då nu kanske. Och då tar jag puder istället. Då fick man ju det här i kalendern. Translucent powder. Riktigt bra också tycker jag. Det är translucent. Så det är liksom alla färger. Och alla använder väl typ puder. Eller nej, inte nu för tiden. Nu när man ska vara glowy kanske. Men jag brukar i alla fall använda det under ögonen. Och jag älskar detta pudret. Jag tycker det är jättebra. Och sen får jag blanda ut lite så här. Om det är creasat på ögonloggen. Ögonloggen. Ögonlocken, medan jag har gjort annat. Så jag tar ju inte jättemycket puder. Alltså jag känner mig så duktig att jag tvättade alla mina smink på sig igår. Jag tvättade till och med sån här puderpuff. Det var ju duktigt. Idag ska jag inte stanna och äta lunch med några kompisar. Vilket ska bli väldigt mysigt. Så det blir nice. En till grej man fick i kalendern som jag inte kommer visa ha med i den här videon är den här ögonskuggspaletten. Väldigt bra också tycker jag. Jag hade kanske inte, den här fick man i lucka 24. Jag hade kanske velat ha den i en annan lucka, för att jag tyckte inte den var så rolig liksom, att man fick den i lucka 24. Kanske om det hade varit den där stora ögonskuggspaletten de har, den typ som de släppte det första de gjorde på hela Kaja. Men inte så här liten palett. Det tyckte jag var lite tråkigt. Men jag gillar den. Alltså den är bra och jag använder ögonskuggan ibland när man ska på partaj. Så att det var ändå bra. Nej, man fick den i lucka 23. Just det. Och parfymen i lucka 24. Då var det kanske inte riktigt lika samma grej. Nu är vi på bronzer. Man fick ingen bronzer i kalendern. Men jag har ju den här Gold Coast. Som jag tycker är helt ok. Nej, jag älskar den här. Men jag tycker att den hade kunnat vara lite mer pigg. Åh nej! Oh my god, jag drog liksom hela magen i hela den. Åh, det där var inte så nice. Så fick jag liksom hela mig här. Har ni haft en bra nyår då? Det får ni gärna kommentera. Jag har haft en bra nyår, lite kaosig kanske. Men ändå bra. Alltså nu är det bronser över hela mitt bord för att det liksom har åkt ut. Så. Alltså kan jag försöka ta hand om mina ögonbryn lite när jag tar bronser. Jag russar liksom till dem så mycket. Oh my god. Man ser att det är verkligen bronser. Det är verkligen bronser överallt. Sådär. Nu ser det helt okej ut här på mitt bord igen. Så jag brukar ibland ta den här. Och så tar jag, alltså det gör lite ont att använda sina borstar nu när man har tvättat dem. Och så tar jag den bara lite så här på ögonen och typ. Jag brukar ta lite mycket, jag brukar inte ta så här mycket. Sen är det dags för rouge, eller blush, eller vad man nu vill kalla det. Och då fick man ju 2 sådana i kalendern. Åh, herregud. Just det, jag visade inte den här, men man fick den i kalendern. Den här borsten, så fick man den och den här i samma liksom lucka. Och de här tycker jag är skitbra. Den här använder jag då till bronzer som ni såg nyss. Kaja F10. Väldigt nöjd med den. Och den här använder jag till highlighter. Och det är Kaja F09. Så det var en väldigt bra lucka tycker jag.
Och så här användbara borstar liksom, sån så här stor använder väl typ alla för typ puder eller bronzer eller vad man nu vill ha. Och sen en liten kan man ha typ puder eller highlighter som jag använder till. Så det var också bra. Och sen fick man ju då två olika rouge, vilket jag tyckte var lite tråkigt. De hade väl kunnat lägga med typ en sån matt eller sån kräm rouge i så fall istället för två puder rouge. Kameran stängdes av, då tyckte jag babblade för mycket. Men i alla fall så är båda fina färger. Den ena är i färgen K-pop och är då den här matta. De har ju matta och glowiga rouge. Så det är den här färgen. Är fin, tycker om den. Sen har de skickat med glow blushet i raspberry passion, som är väldigt fin färg också. Men som sagt, alltså istället för den här matta eller den glowiga så hade de kunnat ta med det här rouge-sticket. Eller blush-sticket, tycker jag. Men ändå bra. Jag brukar faktiskt använda lite olika. Ska vi ta det matta idag? Eller så tar vi båda. Jag använder båda ibland. Det matta är ju väldigt pigmenterat. Så. Och sen kan vi ta lite av det här också. Men om det här har jag stött emot den här slingan hela tiden. Nu blir det ju väldigt mycket blush. Det ser ut som en påskakärring. Det gillar jag ju inte, den looken, så mycket. Så, och nu är det dags för highlighter. Det fick man fick ju bara en liquid highlighter. Ingen, vad heter det? Puder highlighter, men jag har den här. Jag tror det är typ färgen. Åh, jag kollade upp det här för någon dag sedan. Men nu minns jag inte. Jag är ganska säker på att det finns länkar i alla fall. I min sminkrutin-video, om ni har sett den. Den här highlighten är väldigt fin och jag älskar den här borsten med. Det blir liksom så nice. Så, highlighter klart. Nu tänker jag att vi tar lite that dewy look för att få lite glow. Den här fick man inte heller i kalendern. Det här är också någonting som jag tycker att de hade kunnat ta med i kalendern. För de har ett sånt gift set med två stycken mini setting sprays. Det hade varit en så rolig lucka att få i alla fall ett av dem typ. Och medan min setting spray torkar så tänker jag att jag ska visa lite grejer man fick i kalendern som jag kanske inte kommer använda. Den här kommer jag använda. I en lucka i alla fall så fick man två kajaler som var en bra lucka tycker jag. Det var bra att man fick två för det kändes lite mer så här nice än när man har fått en. Det är då en svart och en så här krämvit typ. Som jag tycker är väldigt nice. Den svarta brukar jag väl använda typ mer till festlooks. Och den här använder jag mer till vardags, den här eye brightener. Men nu måste jag vässa den som du ser, den är helt trubbig. Jag tror jag vässar den så. För den går inte att skruva upp. Så det ska gå vässa den, för jag vill ha den idag. Sen har man då även fått en snatched eyeliner. Och då fick man den i set med en mascara. Jag tror det var typ första luckan eller något. Också bra luckan. Jag gillar att man fick två grejer. Så då var den här, alltså det är så här liquid eyeliner. Bra. Bra att ha, jag brukar inte använda det så ofta för att jag kan inte göra eyeliner. Men nice. Och mascara också väldigt bra att ha. Det är den här Twist Me Up. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här mascaran faktiskt. Sira har ju med kajklanen och hon tyckte om den här väldigt mycket. Men jag gillar inte den så mycket. Jag tycker att den är lite, mina fransar liksom bara åker ner av den. Så jag tror att den blir bättre när den torkat lite. Men det är väldigt så här roligt att man kan liksom snurra på den här. Och ändra mascaraborsten. Så det var ju en kul idé. Jag vet inte om det är så stor skillnad dock. Liksom. Sen har man ju då fått två olika läppkit. Också väldigt bra. En rolig grej liksom. Och speciellt när man får ett läppstift och en läpppenna. Så att det verkligen blir liksom en fin så här läppkombo. Och en är då Lovisas kombo och en är Bianca. Jag ska använda Lovisas idag så att jag tänker att jag visar det sen. Men Biancas i alla fall. Den har lite mörkare penna. Och ett mörkare läppstift som ser ut så. Det är väldigt fint men jag tycker att man har sådär damm på hela naglarna. Jag tycker att det här är lite för mörkt för mig. Kanske passar brunetter lite mer. Nu är det dags att göra sådana ögonbryn. Tycker jag.
Då använde jag Kajas ögonbrynspenna. Man fick inte den här i kalendern, men den är väldigt bra. Precision Brows heter den. Så har jag en spegel här. Och då brukar jag bara fylla i så här gapsen eller vad man säger. Sådär. Sen gör jag andra med. Sen använder jag Kajas Push Up Brow Gel. Men kan det bli fokus? Detta. Det fick man då i kalendern. Och det är då det Clear. Jag tycker att ögonbrynsgelet är väldigt bra. Det kanske inte är det bästa om man vill ha liksom sån här soap brows eller vad det heter. Alltså när man vill liksom att stråna ska stå rätt upp. För jag tror inte riktigt det är så kraftigt liksom. Men jag brukar inte ha såna ögonbryn. Utan jag brukar bara köra min vanliga form. Och då tycker jag att ögonbrynsgelet är väldigt bra. Ögonbrynspennan har jag i färgen Taupe. Vet inte riktigt hur man uttalar det. Sådär. Vad har jag kvar nu då? Nu är det dags för mascara. Jag måste köpa en bättre ögonfransbyrå. Jag vill ha den från typ Linda Hallberg eller Shiseido eller vad den heter. Det är det som alla har. Och då fick man en annan mascara i kalendern. Och det är den här. Vans Vava Volume. Som jag tycker är väldigt bra. Jag tror att de som gillar den här mascaran, Telescopic från L'Oreal, kommer gilla den här. För det är ungefär samma, det är liksom samma borste typ. Väldigt så små strån. Och jag tycker att den är väldigt nice. Så jag böjer just gränserna. Ska jag kanske sådär, mascara är klar. Jag vill ha någon tops eller någonting här. Så, och jag tycker att jag måste typ böja mig och prata en gång till efter mascaran har torkat. För annars blir det aldrig bra. Jag kan inte ta mascara, så jag är inte duktig på det. Så jag behöver gå någon sån kuss. Och i alla fall. Nu är det, tänkte jag nästan sista i den när man har fått i. Eller det var inte det sista man fick, men det sista jag inte har visat som man fick i kalendern. Och det är Lovisas läppkit, älskar. Och Kajas Lip Oil i färgen Juicy. Älskar med den här. Och här är färgen på läppstiftet. Så fin. Alltså, wow. Och sen, det är lite svårt att visa färgen på läpppennan. Plus att den är helt trubbig. För jag har använt den. Men det här läppkittet älskar jag så mycket. Och läppoljan är också väldigt fin. Man fick inte det här i samma lucka då. Men den här fick man i en enskild. Väldigt fin också. Det är så en rosa färg som liksom passar alla. Men nu tänker jag att jag ska försöka använda min sån här trubbiga kajal. Men det gick bra. Jag tycker faktiskt att man hade ögonen så mycket större ut. Så. Då är det dags för läppar och då börjar jag med läpparna. Så tar jag den liksom runt. Alltså jag brukar inte overline utan jag tar bara och gör liksom en skarpare linje runt läpparna. Sådär. Jag vet inte om man ser så tydligt. Sen tar jag då läppstiftet. Så. Tycker att det blir väldigt fint och så avslutar jag med den här och jag älskar den här. Jag vet att vissa har klagat på, eller om det är kanske läpp. Glansen de har klagat på mest, att det typ är dålig förpackning och att det kommer ut så mycket. Jag tycker att förpackningen är väldigt nice. Och jag tycker inte alls att det kommer ut så mycket alls. Alltså jag brukar alltid ta och doppa den två gånger. Eller doppa eller ta ut produkt två gånger kanske man säger. Nu är jag klar. Jag menar jag plattar mitt hår innan. För att det var katastrof innan, alltså jag har ju liksom, det var verkligen ett fågelbo. Men nu ser det väl helt ok ut, tänker jag. Detta var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var kul att jag gjorde så här en liten recension på kalendern. Jag brukar inte göra så här riktigt sådana här videos. Men jag vill börja göra lite mer sminkvideos för jag tycker det är väldigt kul. Speciellt nu när jag har ett sminkbord. Så ni får gärna kommentera vad ni vill ha för sorts sminkvideos och om ni tycker det är kul att jag testar så här ett
märke. Eller om ni vill att jag ska göra någon annan sorts video. Jag hoppas att ni tyckte den var bra. Så ses vi i min nästa. Puss och kram, hejdå!